Hej vänner välkomna tillbaka! Jag hoppas att ni har en riktigt mysig och trevlig fjärde advent. Vi väntar ju på spännande energier under morgondagen och vi är i redan i spännande energier men vi tror att de ska bli lite extra spännande imorgon. Så i väntan på det lite grann som i väntan på jultomten så tänkte jag svara på några frågor från Mona Stenberg som har ställt frågor just delvis kring detta. Så jag börjar med att läsa dem. Så här skriver Mona. Vi går ju in i Vattumannens tidsålder på måndag den 21. 12. Hur länge är vi där och hur länge har vi varit i stenbockens tidsålder? Hur ofta har det varit en konjunktion mellan Jupiter och Saturnus? Känner av uppstigningssymptom varje dag. Hur länge har man dessa? Och så en lite annorlunda fråga. Hur är det med änglarna och ärkeänglarna? De verkar ha mycket att göra. Vi människor är så många och ärkeänglarna några hundra. Hur kan ärkeänglarna som är så få skydda oss människor som är så många? Det innebär att de kan vara på flera, flera platser samtidigt eller? Är det tidslinjerna igen? Undrar Mona. Och jag börjar väl från början här. Vi går ju in i vattenmannens tidsålder på måndag 21-12. Hur länge är vi där och hur länge har vi varit i Stenbockens tidsålder? Då är det så att vi är inte i stenbockens tidsålder utan vi är faktiskt i fiskarnas tidsålder. För vi rör oss motsols genom zodiaken så att vi har varit i fiskarna. Vi går nu in i, i vattumannen och sen efter det så går vi till stenbocken, stenbockens tidsålder. Och de här cyklerna är ungefär 2000 år långa. Det finns lite olika uppgifter. En del säger eh, att de är längre och en del säger Ja, det råder helt enkelt olika meningar. Fiskarnas tidsålder började kring år 0 men det finns de som säger att den började ett par hundra år tidigare och andra menar att det började ungefär 500 år senare. Så att, det är inte helt, helt tydligt detta. Men ungefär 2000 år och det innebär att från ungefär noll, år 0 till ungefär eh, år 2000 så har vi varit i fiskarnas tidsålder. Och mer exakt just kring den tid vi är nu så är de flesta överens om att fiskarnas tidsålder tog slut den 21 12. 2012. Eller det är min uppfattning att de flesta är överens om detta. Det kanske inte är så, men jag upplever att det finns en viss samstämmighet kring att vi gick ur fiskarnas tidsålder den 21 12 2012. Och sen finns det då vissa som hävdar att vi samtidigt gick in i Vattumannens tidsålder. Det vill säga att vi redan har varit där sedan den 21 eller 22 eh, december 2012. Men det är inte alla som säger det utan det finns en annan falang som säger att vi visserligen gick ur fiskarnas tidsålder eh, 2012 men vi gick inte in i Vattumannens tidsålder förrän imorgon den 21. I 12. 2020. Så vad händer då här emellan om man nu ska tro på dem? Detta är i så fall en mellanperiod som vi har varit i. Vi har lämnat fiskarna men vi har ännu inte gått in i vattumannen utan levt i någon sorts ingenmansland. Och det kan man ju tycka att det låter inte så logiskt och jag har ingen bra förklaring på det. Jag kan bara säga att det är den den versionen av detta som jag känner mest för som känns mest sann för mig. Att vi faktiskt har levt i någon sorts ingenmansland under åtta år. För mig så känns det som en. Min sanningsrada köper den, den beskrivningen av hur tidsåldrarna förhåller sig till varandra. Att det har varit ett mellanrum här. Men som sagt, det finns, andra, det finns andra beskrivningar också och en är då att vi redan har varit vi redan är i vattenmannens tidsålder sedan åtta år tillbaka. Och det betyder också att vi kommer att stanna i vattenmannens tidsålder ungefär 2000 år. Så de närmsta 2000 åren, give or take, så kommer vi att vara i Vattumannens tidsålder och sedan så rör vi oss in i Stenbockens tidsålder. Så det tror jag svarade på den frågan. Ja. Sen har vi. Eh, hur ofta har det varit en konjunktion mellan Jupiter och Saturnus? Jupiter och Saturnus rör sig i var sin eh, elliptisk bana har jag för mig det eh, Och Vart tjugonde år så kommer de så nära varandra som de kan i sin elliptiska bana. Och sen, alltså de, de möts ungefär samtidigt eller möts samtidigt på ungefär samma plats och det händer en gång vart tjugonde år. Men det finns andra eh, variationer i hur de här banorna rör sig så de är inte lika nära i mötet varje gång de möts utan det så nära som det är i år att de, när vi ser dem på himla. eller på Himlen så ser det ut som att det är en stjärna de två tillsammans. Så nära är var senaste gången 1623. Så det är lite längre sedan. E Cykeln att de möts är 20 år men så nära som de är nu var senaste gången 1623. Men den gången så möttes de så nära solen. Ur vårt perspektiv så var de så nära solen att det gick inte att se med, med blotta ögat. Så senaste gången det gick att se så som det görs nu om vi inte hade haft moln hela tiden. Jag vet inte, ni har kanske klart någonstans. Jag har det inte här. Jag har inte sett något. Men hade det varit klart så hade man kunnat se det som en väldigt stark stjärna och senaste gången man kunde göra det var 1226. Så det är en stund sedan. Och det sägs också att den konjunktionen skedde även år noll och att det var det som var Betlehems stjärna. Vilket ju är lite sådär småcoolt med tanke på att det var en stor grej i mänsklighetens historia och det innebar, innebar ett stort skifte i hur, hur mänskligheten levde och uppfattar sig själv. Och där är vi nu igen så att det är lätt att få en känsla för att den konjunktionen mellan vårt solsystems två största tyngsta planeter har en, en energimässig effekt på våra liv. Så senast människor på jorden kunde ha den upplevelse som vi kan ha imorgon om vädret tillåter var 1226. Det är speciella tider nu är det. Och sen fortsätter det då att de kommer att komma nära varandra igen om 20 år, om 40 år, om 60 år och så vidare. Men det är närheten på mötet som är det speciella nu. Och sen uppstigningssymptom. Ja det gjorde jag en video om igår går eftermiddag från skogen så titta gärna på den. Men uppstigningssymptom varje dag är helt normalt. Man kan ha dem i åravis. Man behöver inte ha det men det kan pågå i flera år så det är inget konstigt och det kan gå upp och ner. Man känner av det mer eller mindre men det finns alltså ingen, ingen anledning till oro för att man har uppstigningssymptom varje dag utan det är helt normalt. Och så har vi ju ärkeänglarna och änglarna och de har mycket att göra. De har jättemycket att göra nu. Det är snacka om heltidsjobb. Jag vet faktiskt inte hur många ärkeänglar det finns. Det är möjligt att det är några hundra. Jag vet inte. Vi, vi har ju bara satt namn på några få. De flesta ärkeänglarna är inte namngivna av människor. Men de är ju definitivt inte så många som människorna är. Då är det så att det finns olika kategorier av änglar. Jag känner till skyddsänglar och ärkeänglar men det finns fler kategorier som jag inte är bekant med än. Skyddsänglar har man en handfull brukar jag säga. Tidigare under, under vår tid så har det varit upp till en handfull. Nu är det snarare från en handfull och uppåt. Om vi tidigare hade varje individ, varje människa hade kanske två, tre, fyra, fem skyddsänglar så har de i alla fall de människor som nu är, är vakna och är medvetna och eh, har påbörjat sin uppstigning även om man bara precis är i jättebörjan och har börjat ifrågasätta saker. Så när man börjar den utvecklingen då får man fler skyddsänglar. Så nu så är det vanligt att man har 6, 7, 8 upp till 9, kanske 10 skyddsänglar som är ens personliga bodyguards som alltid är omkring en. Alltid. Inte lämnar en sida utan som alltid finns där. Och sen har alla människor också eh, minst en ärkeängel som, som skyddar oss eh, och som vägleder oss och som stöttar oss och så vidare. Och det funkar därför att i motsats till skyddsänglarna som, som är individer med en, en begränsad eh, svär att verka i. De, de är liksom där de är. Men ärkeänglarna är det man kallar allestädes närvarande omnipresent. Det vill säga att de ärkeänglarna är så högfrekventa och har den eh, karaktäristikan att de kan vara överallt samtidigt. Varje enskild ärkeängel kan vara överallt samtidigt. Och då pratar vi inte bara överallt på jorden utan vi pratar överallt i vår skapelse samtidigt. Så vi skulle alla kunna ha samma ärkeängel som skyddsängel eller som ja, de är inte skyddsänglar men, men som vår närmaste ärkeängel. och Det skulle inte vara något problem för att de är, deras medvetande är omnipresent det är allestädes närvarande. Den förmågan har inte skyddsänglarna utan de är där de är och därför finns det också väldigt väldigt många fler skyddsänglar därför att alla människor har dem. Tidslinjerna kommer ju naturligtvis in här också ur ett perspektiv men det är inte därför. Det är inte det som är förklaringen till att tidslinjerna, alltså de är ju där alltid. De är alltid aktuella, men det är inte det som är svaret på att ärkeänglarna kan vara överallt utan det är att de har den konstruktionen om man så vill. Att deras medvetande kan vara överallt samtidigt. Ja. Det var det hela ju. Se där. Då så. Då hoppas jag att Mona fick svar på sina frågor och sen så önskar jag er en fortsatt trevlig söndag. Och Jag kommer att göra en video till idag förmodligen under min promenad. För jag skulle vilja prata lite grann om meditationen imorgon eller att det finns många meditationer imorgon som marknadsförs på olika sätt. Jag ska, ja, det är ett par saker jag vill nämna om det. Så det kommer en video till lite senare idag. Men det tar vi då. Ha det så bra. Hej!